känner jag igen ordentligt. Ja, vad du vet bra. Att det är olagligt det ni håller på med. Vadå? Så stick härifrån med en gång. Vad gör du? Vad fan gör du? Vad gör du? Vänta! Vad håller ni på med? Vad gör han? Stick härifrån! Nu blir polis här, jag har sett dig förut. Okej. Nu blir foto här, nu blir polis här. Nu håller du på att hota folk. Nej, jag hotar inte, han puttar mig. Men det är ni som håller på vägen. Ja, men vi får göra vad fan vi vill. Trafikfara va? Nej. Eller hur? Nej. Men varför Nej. Håller ni på sådär för? Ja, men det är kul. Jag gör det istället. Du har varit här. Va? Vad sa du? Du håller på. Vad gör du nu? Du får vad gör du själv? Vad gör du? Vad gör du? Vad håller ni på med här? Vi håller på hela s**ten och jävlas. Vad skriker du för? Varför kan inte du ta det normalt? Det är inte första gången jag ser det. Vad är det här då? Jag filmar er så ni kan anmäla er. Det är samma. Vad fan gör du? Jag tog av slut. Kom hit, kom hit, kom. Här! Men då så lägg av! Kolla! Kolla, jag ber om ursäkt för att jag tog den. Jag vill bara att du inte ska fota mig, kolla! Nej, jag fotar. Han är otrevlig, han börjar bli trevlig, kom. Men i alla fall, det är onödigt att provocera folk. Du hinner åka undan så är det bara tur för dig. Är du så jävla puckade? Vänta, så du tror att det är att... Kompis, varför är du så otrevlig? Du vet att jag har allt på film. Det är inte. Är du så jävla puckade? Det finns småbarn här. Småbarn? Vart gör du småbarn på en fucking bilväg? Ja, men lugna nu. Va? Är du dum i huvudet? Du jävla dum i huvudet är du! Det där räknas som vapen som du har i handen. Vill du sitta i fängelse redan? Vapen, jag ska fixa min moppe! Vill du sitta i fängelse? Vänta, vi lugnar alla. Vill du sitta i fängelse? Det är onödigt, vi ska lugna. Ungdomsanstalt, ni borde. Jag är inte ungdom, jag är 18 år. Fyll i mitt dom. Då är du fängelse. Ja, fängelse för att jag ska fixa min moppe. Det är inte det enda du har gjort. Vi tar ju lugnt allihopa. Vi är dumma huvudet. Ta upp dina byxor, du kommer tappa dem. Dina byxor håller på att ramla. Du går och knullar din farsa bakom. Okej, det är oskönt. Jag vet inte vad du har gjort med din farsa. Men du? Ta lite skitsamma. Nej, jag vet inte. Hur jävla ful du är. Det var hyggligt att du... Har du sett dig själv? Jag vet hur jävla ful du är och vad du pysslar med. Hur du kommer med dina jävla moppar här och far fram. Ja, åk taxi, helt ärligt. Åk skyldigt där ni passar. Vi ska det, vi ska det. Vad sa du? Men du bor inte på den här sidan, eller hur? Vad sa du? Vad sa du? Vänta, vad sa du? Jag bor i... Vet! Med den dialekten, glöm det. Den dialekten, man får ju fan prata hur man vill, du jävla rassig. Men egentligen, va? Vad gör du? Jag kör 12 timmar om dag. Va? Jag kan smälla till det så du åker ner i gatan. Vill du det? Smäll till mig. Då anmäler jag dig. Ja, men gör det. Det spelar ingen roll. Vi ber om ursäkt, vi ska åka när som helst. Får jag se er åka här en gång till? Gör ifrån. Du är tjock och så jävla uppkäftig. Jag häller det och syns som ett jävla... Ja, jag får i alla fall knull din oskulde fitta. Har du barn då? Va? Har du barn då? Ja, det har jag. Vilken tur att ha sån trevlig pappa. Ja, klart. Ha det bra. Bakhjulet.